Jag har en aritmetisk talföljd där A6 Jag kan skriva den här A6 är lika med 14 Och sen har jag att A9 är 8,6 Som A6 är här så har vi A7 A8 Och A9 där och där nere så har vi 8,6 Så... För att ta sig då från 14 till 8,6 så ska jag gå dit först och så sen dit och så sen dit. Och är det här en aritmetisk talföljd så ska den här differensen vara lika stor hela tiden. Så om jag räknar ut skillnaden mellan de här två talen och så delar jag den skillnaden med 3 så får jag skillnaden mellan två tal här. Så jag tar 14 minus 8,6 och delar med 3. 14 minus 8,6 delat med 3. Så får jag den till 1,8. Så där har vi minus 1,8. Minus 1,8 och minus 1,8. Så där. Så... Då är vi klar med att se minskningen här Men det jag behöver göra här det är ju att hitta det första talet då Och då vet jag så här då att vi har då att AN ska vara lika med den här skillnaden, den här differensen 1,8 gånger 1 och så sen plus eller minus någonting här Så vi kan kalla det för plus x här och det här x kan jag räkna ut om jag stoppar in 14 här Istället för an och jag stoppar in 14 Det är då lika med minus 1,8 Gånger 6 Plus något tal x 1,8 minus 1,8 gånger 6 Vad är det för någonting? Nu blev det 18 här minus 1,8 gånger 6 Det är 10,8 så jag har 14 är lika med minus 10,8 plus x. Så om jag lägger på 10,8 på båda sidor här så har jag 24,8 är lika med x. Så det här xet här det är 24,8. Så svarformen för det här blir då AN är lika med minus 1,8 n plus